to grow corn. Hello? Den här gången kommer gorilla. Gorilla. Och en gorilla. Gorilla. Alltså vaggar, gå ut med det. Jag bara hålla in. Ja. Jag behöver trycka på något. Titta vad du ser. Jag behöver trycka på något. Det där, det ser. Nej, det går illa. Hej då. Vad gör du? Linna det. Va? Linna det. Ja, men du sitter väl inne så det väcker. Va? Linna det. Du är med på film överallt. Det är kändigt. Det är kändigt. Det var riktigt kändigt. Det var riktigt kändigt. Du är med på DVD lite överallt. Det är lite som det. Men så tar den. Du är på nätet. Jag såg dig i datorn. Jag såg gorilla i datorn. Såg du en gorilla? Ja. Gick han illa? Ja, gick illa gorilla. Ja. Ta på honom. Vad filmar din bil då? Min? Det är inte min. Det är din bil. Nej, för att hitta på. Och vi blir ju ösregnet så tar ett loss. Här är snuskburken.